Jan, där är min kaffekopp, jag kan inte bära. Det kan jag gärna. Då var Liberalernas Jan Björklund snällare mot Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt än mot moderatledaren Anna Kinberg Batra, som han gav en känga mitt i pågående jobbdebatt. Till alla er som nu har markerat mot Liberalernas förslag, såväl de rödgröna som till Anna Kinberg Batra, så vill jag säga: ingen som jobbar i Sverige ska få sänkt lön. Björklund var irriterad på att Kinberg Batra slagit fast att en moderatledd regering aldrig kan gå med på att lagstifta om lägre ingångslöner för att få fram fler jobb till nyanlända, vilket både Liberalerna, KD och Centerpartiet varit inne på. Varför kör du över Jan Björklund och de andra alliansvännerna och säger blankt nej till lagstiftning om lägre löner? Det skulle vara en väldigt stor förändring att bryta upp från den svenska modellen med parterna och istället lagstifta om att sänka löner. Och då ska jag vara tydlig så att det också framgår. Jag tänker inte bidra till att göra en sån förändring. Anna Kinberg Batra har tidigare predikat att gemensamma alliansbesked ska presenteras gemensamt. Men nu bryter hon själv mot det, kör över de andra allianspartierna och markerar att det är ändå Moderaterna som bestämmer. Ja, jag tyckte det var en klok princip som vi hade i alliansregeringen när Fredrik Reinfeldt var statsminister. Att vi ställde inte ultimatum till varandra när vi hade olika åsikter, utan vi lyssnade på varandra.